Fredrik ringde nyss. Mm-hmm. Han undrar hur du var med dig efter operationen. Ja. Han åker till München imorgon. Aha. Och pojkarna mår bra och de studerar och står i. Vad bra. Mm. Har du hört något från Gunilla då? Nej, hon har av sig så sällan. Hon har väl fullt upp med Oskar. Och han är ju tonåren. Det är ju känslig ålder. Jo, det är ju det. Mm. Mm. Har du funderat på middagen ikväll? Ja, jag tänkte vi kunde ha stekt falukorv. Ja, men Elsa, det hade vi ju igår. Ja, det hade vi. Ja. Jag ska se om vi har något där. Mm. Här var det inte mycket. Nej. Du var väl och handlade igår? Var det idag? Nej, det var igår. Vi skrev ju inköpslistan tillsammans här. Fick du inte med dig den då? Nej, den blev nog kvar hemma. Men jag behöver ingen lista. Jo, men